lado. Ya. Det är is här ännu. Mm. Men det är inte kallt. Nej, det är ju inte så. Det passar. Nej, det är väl uppe igen. Vi är väl uppe på en 3-4 unge meter. Magen din. Eller magen din. Ja, den har varit lite större nu. Efter. Breathe it in. Där. Så. Det är fint här. Det är fint här. Nu kommer sol här. Nu solen är ute. Nej, jag ska inte filma det. Thank you.